Kom inn. Nu avbryter vi connection 5. Vet du hva jeg gjør? Bra. Jeg blir sær. Jeg tror du tok på det selv. På min hand. Skal vi døde zombies? Ja. Ok. Balkonet. Hey. Nej, jag kan inte dansa. Jo. Tommy! Det är väldigt gott. Öppna dörren nu, Andersson. Regan. Den till Reganen. Hej hej. Wow. Rego, kom hit. Kom upp och dansa med mig. Va? Så nära. Let me in. There's a spin, get in. Wow. Ballistad knife. Very good, man. I don't need it. Vad fan? Han tar mig nu för. Hallå, det är en kniv här. Double points. Här är det igång, det är en kniv. Wow. Vad fattig jag är. Vet. Vad gjorde du? I have load. Ah! Kommer upp. Kommer ner. Vi klarar det. Insta kill. What happened?
Hva da? Nei. Nei. Jo. Eller? Nei. Nei. Ok. Jeg er der. Hva gjør du? Vi maksammer den nere. Vend deg om. Vi maksammer den nere. Ok. Spring og ta det. Oh, men nei, alt sånn! Du får ikke ikke gjøre det! Får du ikke gjøre det for deg? Inte man dø! Jeg får dø! Du kommer til å... Ha det. Nu lät det. Jag vill inte. Hola. Tjena. Hej. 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 Nej, men folk kommer säga det. Eller folk ser det. Så ni kommer. Ja. Zombies. Ja. Bomba. Jag kommer också in. Jag ska bara starta min dator. Okej. Okay. Mitt internet har dampat. Ja, jag ser det. Antingen om du bannar någon, eller om du har en åsikt om att fotboll... Sitter du på stemsite? Jag vet ju. Jag hör. Nej, det gör du inte. Inte länge. Vad hade du gjort idag, Viggo? Hallå Viggo, det är en springare. Kom, vi springer med hon. Jag såg att Easter egget funkar. Ja, testade. Var det kul? Väldigt trevligt. Nej, alltså om det verkligen var att ni verkligen ville ha bort mig, då tror jag skulle kanske typ, jag vet inte, typ ignorerat er helt eller någonting sånt här så att ni kan ignorera mig. Jag skulle inte sluta spela på servern liksom. Men... Bra Sverige. Nej, för jag har känt att det är ganska svårt att banna server admin. Starten av hela servern. Men om alla du, verkligen du, skulle du. Ha hatat mig så självklart skulle vi försöka göra någonting åt det. Det är för bra för det. Ja, men alltså... Okej, jag kommer. Nej, det går inte. Det är dum med mig. Men fan, vad får det komma upp hela tiden? Håll dig ner i banden! Jag kommer dö! Gör det då. Jag kliver dig då. Kliver runt banden. Jag håller på att lägga vatten i min nya farm här. Och så står han bara på kanten hela tiden. Så puttar ner han igen. Så puttar ner han. Jag kommer upp i det jävla vattenfallet hela tiden. Stå kvar där för fan. Ja, så går det när man ska hålla på med får. Ja, det blir jävla jobbiga. Vet ni vad jag gör nu? Jag håller på med kod. Äter typ 4 månaders gammalt godis. Trevligt. Alltså det är sånt som... Under soffan? Ja. Hittar du under soffan? Det är sånt typ karameller från flygplanet. Från flyget. Nej. Hola. Man kan bli sjuk. Ja. Man kan bli sjuk i magen. Nej. Han är kola. Så kola. Kolla. Helt, jag hittar kola. Ligg och bakom dig! Gött jobb. Oh my god! Carp, du är down nu. Matten är nere. Ja. Det kan vara kär. Vem är, vad gör ni? Vilken bana kör ni? Farm. Jag visste det. Jag med. Det är bara för att ni inte gillar mig. Helvete. Vänta lite, jag kommer snart ska inte kolla. Okej. Okay. Mer. Viggo. Ja. Vi ser vilken ron vi är på. Ha?
Gissa vilken ron vi är på. 73. Nej. Vilken är jag på? 8. Wow. Kommer han. Vad heter du? Thomas Järansson, 1-3. Okej. Herregud. Kaboom! Jag fick inte öronen av den smällen. Hitlar. Ah! Yes. Double points. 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 Jag får på en skott bort mig. Jag orkar inte sikta. Jag dör kanske han. Nöööb! Insta kill. Insta kill! Ammo! Nej, nej, nej! Hon fick inte göra det. Jag behövde det. Kom här, Sean. Gör det ont? Kapa dem. Kapa dem. När kan man uppdatera sina vapen? Jag vet inte. När kan man göra det på den banan vi körde igår? Level 1. Nä? Level 1. Man kan säkert öppna en till där här någonstans. Ja, en hemlig där. Som är gömd. På ett hemligt ställe. Vad fan är det med han här? Jag tror man kan nu. Jag sitter fast. Leta efter en dörr man kan gå igenom i. AAAAAAH! Jag campar. Kom här. Wow. Det kommer när du dör. Kommer dö här. Jag blockerar dem. Men det går inte. Vänta. Jo. Jag kan trova över det. Kan du? Varför nej? Nu kan du. Nej. Nej, nu kan du inte. Du är död. Nej.
Ok, jeg kommer. Bam, bam. Bort. Du hinner. Du kan nu. Ah, sperma. Bak på deg! Viggo. Jeg fikk utløp. Kjell, kjell. Bra, Viggo. Hva tog du for natt? Juggernaut. Hva gjør det? Wow, jeg fikk en flash grenade. Trevlig. Zombies, kom hit! Hola! Hol! Hva? Hollon... Båge? Hollon båge. Vi går. Mm? Er du gay? Blant. No, men jeg var gay. Vi går bak han deg, ser du? Du bare, nei, jeg heter gay. Ingen ammo på noe vapen. Ja, ja. Jeg redder deg. Har du noen raygun? Nei. Nope. Faen, hvilken noob. Kom i gang. Ja. Bien. Hola. Heng opp meg igjen, hejdå. Ja. Hvorfor da? Sikkert gjør det. Ok, jeg gjør det. Ah! Ah, nå drar vi! Hola! Hol! Ok. Ser man ikke holde til meg? Jeg tar hol. Jeg måtte dra den 20 minutter. Hvorfor? Jeg skal trene. Skippa i den. Nei. Jo, jeg bestemmer. Ok. Galninger. Det låter som psykopat. Med glas, du hoppar upp en. Ja. Insta kill. Cool. Very good. There you go. Are you next time? Yep. Got one half at least. Hola. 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 ¿Qué tal? Oui. ¿Por Wii? Wii, ¿de esa más piela? Viggo. ¿Eller hur heter din dator Viggo Thor? Ja. Ja, jag visste det. Vet du varför? Hamashi! På min dator står det bara nätverk, Pontus dator, Tobias dator, Viggo. Sätter man på den här raringen? Ibland så heter jag Pelle. Ibland? Hej Pelle. Inte nu. Heter du Ingvar nu? Nej, Eivor. Har ni övat inför läxan nu då? Vilken då? NO. Vad är det för något? Du vet om där vi skrev typ tv och sånt. Måste man kunna dem? Ja. Jag kör. Jag kan inte tro.
över då. Jag måste. För helvete, Steam helvete. Nej, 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 nej. Har du dragit upp idag, alltså? Varför? Jag bantar. Bantar du? Du bantar, ja, om du får lite sak vätska ur dig. Joho. Nej. Joho. Nej. Jo. Vi har sämsta lektionen imorgon. Okej. Okay. Vad heter den? Naja. Vad fan heter den? Mentorskrig. Nej, inte det. Men den där. NO. Nej, vad fan heter den? Ah! Det är där vi har efter spanskan. Alltså. Den är ju skit. Det är fan skitdåligt. Skittrevligt. Vi får inte ens betyg för det. Jag accepterar inte Pandus. Jag innan det. Mm, då. Vilken är ni på? 25. 14. Vad fan, du kommer aldrig kunna döda någon. Jo, vad då? Jag löser mig av pengar så att jag kan köpa mig en gång. Eller Viggo? Ja. Säg bara ja, eller? Rackmacka. Ah, jävlar, jag blev rädd när du bara skjuta. Brum, brum! Hej! Vi går. Ja. Tanten jagar dig. Mer. Jag har ingen ammo. Jag vill alla ha mig. Jag har inget ammo, hjälp mig, killar. Fick en fucking ballistic knife. Jag har ingen ammo, hjälp! Då dör inte ens av en. Har du ett andra vapen, din blonde? Men jag har ingen ammo på nåt, både din blonda. Vi kör där, Viggo, vi kör där. Har du inte alla ammo, va? Jag har ballistic knife. Ja. Då dör du. Jag kommer bakom dig. Jag har knivar, du. Ingen ammo. Men man ser att Andersson sköt på handen. Aaaaah! Mig. Spring ner din bajskorv. Nu kommer inte vapen respawna, varför det? Fuck. Jag såg direkt där Reagan. Ja. Det där. Du vill döda. Jag tror jag kommer dö. Flytta på dig, du är vägen. Ja, jag fick mest poäng. Åh, ja. Jag ska dra ner killen. Det tar 20 minuter. Men jag ska ändå dra och plugga. Men vad fan, jag skulle aldrig sagt det till dig. Bara med, vi kör på town. Okej. Okay. Hej, killen. Ja.